Gramada. Det sa du deg, det var den. Det var redd å høre den, vet du da. Nei, sakkert jeg litt innenfor det. Jeg så det nu, da. Ja, det är inte bättre land. Bra med det. Bra, Madde! Och på tredje plats har vi Madeleine Lindros på minutan. Härande för Tryggdalens riksdagsutskap 69,83%. På en andra plats, Alexandra Johansson. Det är klasserna som massar i kruset. Och så är det ceremonin.